allihopa! Idag ska ni få se min morgonrutin. Det här var då för dagar när jag var ledig typ hela tiden. Men det började i alla fall med att jag tog upp mobilen och kollade på Instagram det första jag gör. Efter ett tag när jag har kollat igenom allting så går jag vidare till YouTube och Facebook och ja, tills jag känner mig redo att gå upp. Jag går direkt till badrummet och går på toa och sätter i linser, för utan dem är jag helt blind och jag ser inte ett smack. Dags för mat. Jag äter alltid samma frukost. Det består av fil, flingor och russin. Och någon gång ibland en macka när jag har tid. Och jag har alltid med min dator som lite underhållning medan jag äter. Just idag kollar jag på Vanderpump Rules, vilket jag älskar. Och väldigt ofta får jag sällskap av någon av våra två katter som alltid vill ha mat och tar varje tillfälle till att försöka få det. Just den här morgonen var jag ganska hungrig så jag gjorde också en macka. Nu tar jag med mig datan in i badrummet igen och borstar tänderna. Och till slut så tar jag med mig datan in till min spegel igen för att sminka mig. Don't look at that mess, by the way. Det är inte alltid så stökigt. Så, och sen ska jag sminka mig och det är allt jag gör på morgonen, basically. Tack för att ni har kollat på den här videon. Jag hoppas att ni gillade den. Så ses vi i nästa video. Hejdå!